Vi lever i en tid präglad av en orolig omvärld som skapar utmaningar för hela livsmedelskedjan. Svenskt jordbruk står inför utmaningen att säkra livsmedelsförsörjningen och ställa om till en klimatneutral produktion. Lantmännen har en tydlig plan framåt. Framtidens jordbruk med ökade skördar och ett klimatneutralt jordbruk år 2050. När möjligheter till nya arbetssätt finns, vad krävs då för att skapa världens första storskaliga fossilfria produktion av livsmedel? Idag har vi samlat företagsledare och samhällsaktörer som leder utvecklingen av en fossilfri värdekedja med syfte att stärka Sveriges livsmedelsförsörjning. Tillsammans mot framtidens jordbruk. Hej och varmt välkommen till ännu ett seminarium inom ramen för framtidens jordbruk. Lantmännens långsiktiga program för ett lönsamt och klimatneutralt jordbruk till 2050. Idag har vi ett väldigt viktigt tema. Det handlar om fossilfri omställning och det är en utmanande tid. Och här idag kommer du möta samhällsaktörer och företagsledare som alla driver på och utvecklar en livsmedelskedja som ska vara helt fossilfri. En viktig pusselbit som har saknat hittills, det är ett fossilfritt mineralgödsel. Och det når snart marknaden och du kommer höra mer om det här idag. Jag heter Lovisa och har förmånen att leda dagens sändning. Kul att du är med och bra att du är med. Jag tycker också att du ska delta genom att ställa frågor till våra talare. Det gör du där i chatten, eller kanske den där här på YouTube. Så ställ frågor till våra talare. Vi har en rad talare med oss här idag. Dina frågor kommer vi lyfta mot slutet av sändningen, runt 10:15 ungefär. Då blir det en frågestund där vi fokuserar på dina frågor. Vi har också med oss en publik här idag. Välkomna även till er som sitter här. Den här publiken kommer säkert också vara med och ställa frågor mot slutet av den här sändningen. Ja, hoppas ni är laddade. Vi ska ju lyssna till Lantmännen. De har en rad olika talare med oss här idag. Vi kommer höra hur Lantmännen ser då på betydelsen av en livsmedelskedja som är både hållbar och fossilfri. Jag tycker vi ska inleda med att välkomna upp Lantmännens vd och koncernchef. Och han heter Magnus Kagevik och han finns med oss här idag. Varmt välkommen upp, Magnus. Tack så mycket. Ja, vi tar en applåd. Välkommen, Magnus. Då lämnar jag publiken till dig. Ja, tack så mycket. Välkomna till Lantmännens seminarium. Fossilfri omställning, en utmanande tid. Välkomna till er på webben. Jag vet att det är många som tittar här idag och även till er som sitter här i lokalen. Jag tycker det är väldigt kul att så många har kommit hit för att lyssna på det här, för det är ett väldigt viktigt ämne. För 2 år sedan så lanserade vi framtidens jordbruk. Och det här är en ambitiös agenda för att ställa om jordbruket till fossilfritt och att vi ska halvera vår klimatpåverkan var 10:e år för att sen bli totalt fossilfria 2050 utan klimatpåverkan. Och det här ska ske samtidigt som vi ökar våra skördar. Vi ska nästan dubblera den svenska skörden fram till 2050. Och nu tar vi ett avgörande steg här för att kunna genomföra det här. Och det är ju så att vi lanserar nu ett fossilfritt gödsel tillsammans med Yara på marknaden nästa år. Och det här är sista pusselbiten för att kunna odla ett fossilfritt spannmål. Naturligtvis är jag väldigt stolt och glad att Lantmännen faktiskt har möjligheten här att också bidra till en fossilfri livsmedelsproduktion i stor skala också. Rubriken för dagen handlar också om en utmanande tid. Vi vet ju alla vad som händer i världen, det tragiska kriget i Ukraina, allting som det har fört med sig. Det är stökigt politiskt, det är stökigt ekonomiskt och så vidare. Och det här är någonting som vi jobbar med varje dag. Och det här påverkar de globala försörjningskedjorna i världen. Så det är ju någonting som både jag och mina medarbetare på Lantmännen jobbar med för att säkerställa tillgång på till exempel växtnäring och andra produkter.
Men då är det ju så att i en utmanande tid så är det också viktigt att hålla fast vid sina strategier. Och att fortsätta utveckla ett livskraftigt lantbruk. Och det här är faktiskt någonting som jag också efterfrågar från politiken. Där jag tycker jag ser ett antal där ryggraderna börjar vekna lite faktiskt. Jag tänker till exempel på reduktionsplikten. Så att man kan alltid diskutera takt, hur fort man ska gå framåt. Men riktningen måste vi hålla fast då. Och det här är ju så att den här delen som vi pratar om idag är någonting som vi har integrerat i vår affärsstrategi. Så det handlar ju både om att ställa om för klimatets skull, men också att kunna erbjuda konsumenter produkter som de vill ha. Och vi kommer att fortsätta att kommersialisera de här nya teknikerna och lansera nya produkter, de produkter som redan finns tillgängliga idag. Och för att göra det här så krävs också samarbetspartners i hela värdekedjan. Från leverantörsledet hela vägen ut till våra kunder som sen ska sälja de här produkterna. Och det är väldigt viktigt att vi jobbar tillsammans i den här omställningen. Så jag hoppas att vi kommer att få en intressant dag idag där vi kommer att lära oss mycket och få många insikter om hur vi kan genomföra den här omställningen tillsammans. Tack så mycket. Stort tack till Magnus Skagervik, och han finns med oss vid Lantmännen Extra sen vid 9:15. Så det går bra att ställa frågor till Magnus. Vi ska inleda med att ta ett helikopterperspektiv på den fossilfria omställningen, och vi gör det tillsammans med en man som verkligen driver på det arbetet, och han heter Svante Axelsson. Så varmt välkommen upp, Svante. Tack. Varmt välkommen. Ja, du har jobbat i många år, Svante, med fossilfriheten. Du leder Fossilfritt Sverige. Du har hållit på sedan 2015, va? Ja, 16 kom jag in. Ja. Du, om vi börjar övergripande då. Vilket betyg får Sverige övergripande när det gäller en fossilfri omställning? 7. Av 10? Vad ligger bakom betyget? Nej, men vi har i alla fall legat i framkant och har ju ett väldigt starkt näringsliv. Vi har ju de här 22 färdplanerna som är ju världsunikt, att man frivilligt berättar för omgivningen att vi ska bli fossilfria och vi ska öka konkurrenskraften genom fossilfriheten. Det är den omvända logiken. Bort med bördor och skräck över att fossilfrihet är en väldigt svår resa. Det kan vara svårt i slutändan, men hittills har det varit ganska lätt. Och näringslivet ser ju en ökad betalningsvilja, vilket ju dagens seminarium visar på. Att det finns en kraft där ute. Världen vill ju överleva. Världen vill ju ha en planet som håller ihop. Och folk har fattat vad som gäller. Så det är ju nästan att det finns en otålighet, en frustration just nu över att vad håller vi på med när vi faktiskt skulle kunna förändra. Och därför är det så otroligt kul att vara här idag. För det visar ju på ledarskapet hos Lantmännen som visar på att man kan ställa om, att det finns en betalningsvilja och att det finns en proaktivitet. Och det präglar ju faktiskt svenskt näringsliv idag, att det är ju väldigt många aktörer som bankar på dörren på riksdagen och säger wake up, vi behöver faktiskt en spelplan som funkar. Det är inte vi som är proppen, det är ni som är proppen. Och vad är det som är frustrationen, menar du? Ja, jag är otroligt frustrerad just nu faktiskt, för att det är ett sånt momentum egentligen att ställa om. Och vi vet ju att det är ju panik. Klimatförhandlingarna går inte alls som vi har tänkt. Vi hörde Guterres igår, det var ganska hårda ord, va? Så det är verkligen grymt allvarligt. Och i det läget inte får släppa loss näringslivet till de här lösningarna som finns. Det är en ganska frustrerad situation. Men det är bara att ösa på, det är bara att öka tempot. Och det är kul att få bo i det här landet som har så mycket geist. Och politikerna är ju som alltid lite tvehågsna. Men då tror jag opinionsbildningen, inte minst från näringslivet, kan skapa det mod som krävs. Så att vi inte tappar tempo nu. Och vad skulle du säga, vad är det viktigaste som kan ske i närtid då för att lösa frustrationen? Alltså det handlar egentligen också om hela berättelsen, att inte gå in i den här bakåtvända diskussionen utan prata om att vi ska öka välfärden genom fossilfriheten. Människor är alltid rädda för förändring. Därför krävs det ett väldigt tydligt ledarskap och berätta hur bra det har gått när vi gjorde det och när vi gjorde det och när vi gjorde det här och nu ska vi ta nästa steg. Och näringslivet är de viktigaste opinionsbildarna nu. VD-arna på varje ort och fackledarna, de bör vara berättande och förklara för människor hur det här ska bli bättre för alla människor, inte bara för vissa människor.
Så att det är ledarskapet som svajar just nu. Det är inte brist på teknik, det är inte brist på ekonomiska fördelar att gå före, utan det är spelreglerna. Och då kan man säga att det är liksom elledningar, tillståndsprocesser, kompetensbristen är nog kanske en doldis som jag tror kanske är den värsta vi har. Vi måste ha ännu fler människor in i utbildningar, ingenjörer, elektriker, you name it. Vilket är ett ganska tacknämligt problem egentligen. Och elen, men elen är inte den stora frågan. Elen har blivit en politisk fråga, men i praktiken är inte det den stora frågan. Ska jag säga. Det finns jättemycket ansökningar på vindkraft och kärnkraft kanske kommer en dag med nya idéer. Låt se, men det har blivit lite för infekterat i den frågan och det gör att vi tappar tempo även där. Okej. Och här idag så är det fokus på lantbruket. Och det finns ju, precis som du säger, det finns ju 22 färdplaner. Yes. Det är de olika utsläppsbranscherna som har gått samman och gjort färdplaner då. Och lantbruket är en. Ja. Om du kopplar den färdplanen till det övergripande målet om en fossilfri nation, hur viktig är den pusselbiten? Den är oerhört viktig. Det är ju en svårare... Alltså jag säger, jordbruket är både den här möjliggöraren. Utan lantmännen, utan bönderna, utan planetskötarna så får vi ju inte den produktion som krävs av vår planet och vår vackra jord. Så det är det konkreta jobbet. De blir de riktiga planetskötarna. Det andra är ju att jordbruket är den svåraste frågan ur växthusgassynpunkt. Det är den absolut jobbigaste i slutändan. Varför? Därför är det så många växthusgaser. Fossilfrihet är bara en del och det är ju jättebra att vi tar den, men de andra växthusgaserna är väldigt svåra. Så jag tror att jordbruket kommer att vara den som kanske sist är helt klimatneutral med att också ha minskat andra växthusgaser. Men med det sagt så är det ändå kul att se att det är sånt framåtanda och att jordbruket ser möjligheterna. För det måste ju vara så att bönderna måste ju tjäna pengar på att rädda planeten. Och det kan vi ju se i och med att lantmännen tar det här värdekedjaperspektivet. Och värdekedja är det magiska. Så om man fördelar lite grann kostnader och intäkter så kan vi få till fossilfritt stål. 25% dyrare. Folk står på kö hos SSAB och vill köpa dyrt stål. För det är inte speciellt svårt för mig att köpa en fossilfri bil. Det är som ett USB-uttag extra för barnen i baksätet. Det är att få en fossilfri bil i samma kostnad. Vi ser det på cement och byggnader. Va? Så att man kan se att alla värdekedjorna har väldigt lite alltså konsumtionspåverkan i kostnader. Men det kan se dyrt ut vid produktionsstarten. Men ser du på hur det drabbar människor så är det väldigt liten kostnad för dig och mig att leva fossilfritt. Kavajer, skor, mat, you name it. Och den berättelsen är ju otroligt viktig. För många blir rädda när man tänker, blir det inte jättedyrt att bo i det här landet? Och hur viktigt blir det ett sånt värdekedjeperspektiv då i det här omställningsarbetet inom lantbruket till exempel? Ja, men ni ser ju bara att man går ut och jag ska kunna köpa nu fossilfritt spannmål nästa år. Det är ju världsunikt. Jag tror inte det finns någon plats på jorden som har det här. Och jag tror att människor förstår det här så känner man, men var det inte svårare än så här? Jag vet inte vad det kommer att kosta lite något öre hit eller dit. Men det är ju ska återkomma till det. Peanuts. Ja. Och folk är förbannade på att planeten håller på att gå sönder. Är det så här lätt så det bara att köra på? Du, färdplanerna har ju också, de har ju några år på nacken. Ja. Och det är en snabb utveckling och, och det finns ju behov av att uppdatera dem också. Jag vet att gruvbranschen har ju till exempel gjort en uppdaterad färdplan. Ja. Finns det behov av att göra samma för lantbruket? Med tanke på det här utspelet idag så är det. Alltså det är ju så spännande att liksom, man lever i två olika världar. Jag lever i den roliga världen där man får höra alla roliga saker hela tiden. Och det är industrins framställningar och nya ambitioner. SSAB exempelvis flyttade fram sin målbild 15 år. Och det är 10% av Sveriges utsläpp. Så att nu är det så att nu ska ju alla färdplaner uppgraderas. Man skärper ambitionen. Inte för att plåga sig utan för att tjäna pengar. Så det går så mycket bättre i de flesta industrigrenar. Och jordbruket är bara ett exempel som också säkert kommer att säga den här rapporten, nu har det hänt så mycket kul, vi måste skriva om den eller skriva upp den så att människor förstår att vi är lösningen. Ni hade ju Fossilfritt Sverige tillsammans med ett 20-tal olika utsläppsbranscher. Ni skrev ju en debattartikel i DN för var det 2 veckor sedan kanske? Ungefär, ja. Ungefär. Och där skrev ni ju bland annat att det här fossilfri teknik kan bli vår viktigaste exportprodukt i historien. Det är ju ett väldigt starkt statement. Ja. Vad krävs då för att det ska bli möjligt? Att fortsätta den goda berättelsen. Vi ligger i täten. Alltså, Sverige ska vara en permanent världsutställning för ny teknik. Och den nya tekniken finns ju. Det bara ska implementeras. Och det vi ser ju en industriell revolution. Jag ska inte stå här och tjata om alla projekt i Sverige, men det jag då skulle ha sagt
Hade jag sagt det 2017 så hade jag blivit bortburen från scenen som en idiot. Det går inte att tro att det ska hända så här mycket. Och det har ju hänt så mycket, både från Norrbotten ner till Västra Götaland. Och det är den här framgångsresan som vi ska ta rygg på. Och jag tycker det här dagens seminarium är ett ytterligare exempel på att Sverige har en kultur i näringslivet just nu som är kaxig i framkant och ser affären av att fossilfri. Att det är själva affären att bli fossilfri som gör att vi får en kioskvältare och att vi får med oss politiken. För vem kan avstå lönsamhet med hjälp av fossilfrihet? Och nu nästa år så kommer då fossilfritt mineralgödsel och en fossilfri livsmedelskedja helt enkelt. Ja. Hur viktigt är det? Hur stolta ska vi vara över det? Otroligt stolta. Alltså vi måste berätta mycket, mycket mer, framförallt för unga människor. Det är ganska tufft att leva just nu. Det är så mycket negativa nyheter. Jag tror aldrig jag har levt på planeten när det varit så dystert egentligen. Så därför behöver vi ännu mer av kommunikation, att det goda faktiskt också finns. Och därför är den här berättelsen så oerhört viktig. Både i form av att det är ett exempel på en framgångsanda som vi behöver mer av. Men också den konkreta nyttan som det är att då köpa Lantmännens fossilfria vete exempelvis. Så att jag tror att det smittar när man berättar den goda berättelsen. Och vi behöver mycket mer av den. Och det behöver man inte hitta på. Utan det finns så mycket spännande som sker i Sverige som för få människor känner till. Typ det här. Bra. Svante, stort tack. Tack. För nu, och även du finns ju med i slutet. Absolut. Så om du har frågor till Svante så skriver du dem i chatten och så tar vi dem. Ja. Stort tack Svante Axelsson, Fossilfritt Sverige. Ja, att möjliggöra och genomföra transformation, en storskalig transformation av samhällen, det är något som vår nästa talare har ägnat sitt yrkesliv åt. Och vi ska prata med honom och vi ska göra det via länk. Han forskar på transformativa samhällsförändringar och han heter Björn Sandén. Ska se om Björn är med oss. Varmt välkommen hit Björn. Ja, hejsan, trevligt att vara med. Bra att du är med oss här idag. Björn, du är ju professor i innovation och hållbarhet på avdelningen miljösystemanalys på Chalmers och du forskar ju på klimat- och innovationspolitik. Du är också vice ordförande i Klimatpolitiska rådet, ska vi säga. Men här idag så ska du vara med och kommentera på det som sägs. Så du är med nu och vid några ytterligare tillfällen. Jag tänker Björn att vi behöver nog alla få en förståelse för vilka drivkrafter som behöver finnas på plats för att man ska lyckas genomföra så här stora transformativa förändringar av ett samhälle, som till exempel fossilfrihet. Vad krävs för att det ska gå att genomföra? Omställningstänket kräver egentligen två viktiga saker. Det ena är att vi tänker ut vad som har stor långsiktig potential på lång sikt. Och så att vi får den här strategin som Magnus var inne på tidigare, tror jag. Och det andra är att vi förstår dynamiken. Alltså det är oerhört viktigt att förstå att vi kan låsa varandra, att den enes rädsla gör att den andra inte vågar agera. Men vi kan också göra tvärtom, vi kan öppna dörrar för varandra. Om en aktör vågar göra lite, då vågar nästa aktör göra lite mer. Och då vågar en första aktör också göra mer. På det sättet kan man se till exempel samarbete mellan politik och näringsliv. Att man kan öppna dörrar för varandra, men man kan likväl låsa dem för varandra. Sen vill jag också kommentera på det som Svante sa om berättelsen. Det kommer ju uppstå många flaskhalsar i en sån här långsiktig omställning som tar flera decennier. Ibland är det här med att det är arbetskraft som saknas, ibland är det kunskap, ibland är det ekonomiska styrmedel och så. Och då gäller det att komma runt alla de här olika sociotekniska problemen som kan uppstå. Och det får man vara beredd på. Men här är det inte bara hårda saker utan också vad vi pratar om. Alltså det här, vad vi har i våra huvuden, den här berättelsen är väldigt viktig. Så att vi vågar gå vidare. Ja. Och Björn, Magnus var inne på det och det kommer många av våra talare vara att det är ju väldigt oroliga tider. Kan det fungera som någon slags katalysator för förändring? Ja, både och kanske. Jag tror att när vi tittar, alltså erfarenheten från coviden var ju att vi kunde göra jättemycket annorlunda jättefort. Det är en fascinerande erfarenhet. Så i bästa fall kan de här kriserna göra oss medvetna om att kriser finns. Alltså det kommer uppstå. Klimatkrisen är ju den största krisen av dem alla på något sätt som vi inte kan. De här andra har varit lite mer övergående kanske, men klimatkrisen är ju en fortgående kris då.
Risken är dock att vi blir närsynta och att alla fokuserar bara på de kortsiktiga problemen och glömmer den strategiska blicken. Och att man blir den där, att man lyssnar på dem som skriker högst just nu och glömmer att vara strategisk och fortsätta mot det långsiktiga målet. Och vilken roll spelar då politiken i att kunna genomföra omställningar? Som en sån här? Den är ju avgörande därför att det är många kollektiva problem som inte enskilda aktörer kan göra. Så att man behöver de här gemensamma styrmedlen så att vi människor som samhälle, som kollektiv kan gå framåt. Och därför är det väldigt viktigt. Vissa saker kan vissa aktörer göra själva, men ibland så behöver man, och ganska ofta behöver man, politikens hjälp för att både mota bort det gamla dåliga men också stimulera det nya. Och det beror lite på var man befinner sig i olika utvecklingsspår, hur moget någonting nytt är till exempel, hur mycket stöd det behöver eller om det räcker att bara trycka bort det gamla. Samtidigt, samhällen förändras ju alltid. Finns det någonting som utmärker då den här fossila omställningen? Ja, vi har ju sett, om vi tittar bak, jag håller just nu en kurs där jag föreläser om hela industriella revolutionen och utvecklingen framåt, så att det är en radikal förändring av samhället hela tiden. Frågan är i vilken riktning det går. Men det som är unikt just nu är att vi har den här klockan som tickar. Alltså vi har den här risken att vi skapar irreversibla förändringar av klimatet som gör att det kommer bli svårare och svårare att leva på den här planeten för oss människor. Och den tiden och den skalan på förändringen vi behöver göra. Alltså under de senaste 200 åren har vi byggt upp vårt samhälle kring fossila bränslen. Och nu måste vi bort med allt det under några få decennier. Och det är en unik utmaning. Så vad hoppas du få höra från dagens talare här idag, Björn? Jag hoppas få höra en massa mod, att man vill saker och ting. Också på olika typer av samarbeten. För det är ju då nyckeln, att olika aktörer i den här värdekedjan som Svante pratade om kan öppna dörrar för varandra och göra det lättare för nästa att göra lite till. Sådana saker kommer jag att lyssna efter. Bra. Stort tack för nu, Björn, och du återkommer ju om en stund igen för att kommentera på det du har hört. Så tack för nu, Göteborg, helt enkelt. Ja, nu ska vi vända oss till nästa talare, och för dig som tittade på Lantmännens seminarium för 2 år sedan, då hette det Framtidens jordbruk, 29 skördar kvar. Då mötte du vår nästa talare som deltog då. Hon är lantbrukare, landshövding i Jönköpings län, och det var även hon som på regeringens uppdrag ledde utredningen Vägen mot fossiloberoende jordbruk. Och hon finns med oss här idag. Välkommen hit, Lena Jonsson. Välkommen Helena. Tack så mycket. Välkommen tillbaka får man säga. Du var ju med för 2 år sedan då. Nästan exakt tror jag det var. Fast då var jag med digitalt. Det känns mycket roligare att vara här på riktigt faktiskt. Ja, vi är glada att du är med. Du, vid sändningen för 2 år sedan så hade ju den här utredningen Väg mot ett fossiloberoende jordbruk mer eller mindre precis presenterats. Och vi ska titta på en bild från den sändningen. Ska vi se om vi har med den bilden. För då pekade du på möjligheter och utmaningar. Och vi ska titta på hur du formulerade det då. Så här såg det ut, och du sa så här, en möjlighet är ju att kriser kan skynda på systemskiften till exempel. Hur ser du på de här idag? Ja, de stämmer ju fortfarande. Och vi hörde ju föregående talare prata om kriser som katalysator. Man kan väl säga att på kort sikt kan man ju bli lite ledsen och besviken över att vi liksom tar till försvar och säger vi måste gå tillbaka, det här var lite otäckt, vi drar tillbaka. Men på längre sikt så tror jag att man kommer att våga ta steget, bli tvungen att ta steget. Så kriser absolut. Viljan i branschen upplever jag väldigt tydligt. Och jag skulle säga att det är i och med de höga energipriserna finns det också en väldigt stor vilja att investera i produktion. Jag skulle säga att kanske lite historiskt har man tittat på vad är bästa alternativet när man konsumerar. Vad kan jag köpa för alternativt bränsle, eller vad kan jag... Nu tänker man, hur kan jag producera energi? Hur kan jag bli herre över de kostnaderna också? Och den utredningen, Helena, det var ju 6 stycken förslag på åtgärder och ett 10-tal olika rekommendationer också. Om du skulle kort beskriva. Ja, huvudförslaget
består egentligen av 2 förslag. För ibland så kallades min utredning för dieselskatteutredningen. Vad är ersättningen för återbetalningen av dieselskatt? Man kan säga att det är ju lite passé, särskilt idag. men det var uppgiften då. Vi lämnade den för 1,5 år sedan, så det går ganska fort. Och då så tittade vi på hur man skulle kunna konstruera en grön skatteväxling. Och det är lätt att säga, jättesvårt att hitta riktigt bra förslag, men vi tycker att vi har ett i alla fall. Jag ser att vi har en av experterna i utredningen här i publiken också, kul. Och då gjorde vi det i 2 steg. Det ena är då att vi föreslår att man skulle kunna ta bort återbetalningen av dieselskatten. Senast 2030 är förslaget i utredningen. Och kombinera det då med ett jordbruksavdrag. Vilket innebär att man får göra 7% avdrag på sina intäkter. Inte på vinsten utan på omsättningen, om man säger så. Och så minskar skatten på det viset, inkomstskatten. Så om man byter liksom beskattning på fossil diesel mot inkomstskatt. Det är huvudförslaget. Sen har vi ett antal andra förslag. Några som har med biogasproduktion att göra. Några som också har med bevakningen av konkurrenskraft, alltså att Jordbruksverket ska ha ett tydligare uppdrag att inte bara bevaka produktion utan också lönsamhet och konkurrenskraft i livsmedelsstrategin. Och sen föreslog vi också en biopremie så att man utjämnar priset mellan fossil diesel och förnyelsebara alternativ. Just det, och utredningen konstaterade ju att, nu läser jag från utredningen då, på kort sikt till år 2030 ligger den största potentialen för att minska fossilberoendet i att öka användningen av biodrivmedel. Och efter år 2026 förväntas inblandningen av biodrivmedel ha ökat till mer än 50%. Nu är ju läget ett annat. Hur ser du då på att den nya regeringen planerar att sänka reduktionsplikten till EUs minsta möjliga? Det är ju jättetråkigt. Man får ju ha förståelse för att det finns företag och privathushåll som drabbas väldigt hårt av de höjda priserna. Men samtidigt så måste man ju också förstå att det finns företag och privatpersoner där man liksom drar undan mattan för de planerade investeringar som skulle ha gjort att man liksom för utvecklingen framåt. Så det är ju en balans här mellan kompensera och investera, skulle jag säga. Och vad skulle du säga, nu har det gått 2,5 år sedan ungefär, sedan utredningen presenterades. Vad är det viktigaste som har hänt givet de åtgärdsförslag som ni la? Alltså, det som ändå gör mig lite nöjd det är ju att även om det har hänt jättemycket på den tiden så är inte förslagen daterade eller inte aktuella. Jag skulle säga att de är ännu mer aktuella. Men jag vet ju inte vad som händer politiskt, det vet ju inte jag. Och samtidigt så har ju lantbruket en egen färdplan. Jag och Svante vi var inne på det lite grann, och i den färdplanen så är det ju målsättningen fossilfrihet 2030 och då är det drivmedel, torkning och ska vi se vad det är, sista värme till 2030. Hur ser du på möjligheten att uppnå den ambitionen till 2030? Ja, möjligt är det ju. Och jag möter väldigt stort intresse för just energiproduktion. Och jag skulle nog säga att i och med de här politiska slagen så har det gått lite från att man tänker att någon annan ska lösa det här lite storskaligt till att man tänker jag måste göra det här, ja, inte helt ensam men i mindre skala liksom, för att skaffa sig kontroll över sina egna kostnader och sin egen produktion. Stort tack Helena, och även du finns ju kvar oss sen. Du kan stanna kvar för vi ska faktiskt be oss till Norge. För idag är det ju fokus på det samarbetet som inletts sedan 2019 mellan Lantmännen och Yara för att ta fossilfritt mineralgödsel till marknaden. Och nästa år blir det verklighet. Och vi ska bege oss till Norge och deras anläggning för att se hur det går till när man producerar då fossilfritt mineralgödsel. Så att mot Norge helt enkelt. Hej, jag heter Åge Johansen och jobbar som projektledare i Yara Clean Ammonia. Jag är nu i Porsgrunn, Norge, och
dette en av verdens største gjødselfabrikker. Grunnstenen I all gjødselproduksjon, det ammoniakk, og ammoniakkfabrikken her I Porsgrunn ser dere nå bak meg. Den basert på naturgass og slipper ut 800 000 tonn CO2 I året. Men det skal det snart bli en slutt på. Nå holder vi på å bygge Skrei, som Yaras demonstrasjonsanlegg for grønt hydrogen, som skal bli grønn ammoniakk og dermed grønn gjødsel med 90% reduksjon I utslippet. Dette anlegget får en kapasitet på 20 000 tonn ammoniakk, tilsvarer rundt 60 til 80 000 tonn med ferdig gjødsel. Og her det bygningen bak meg. Her bygger vi. La oss ta en titt. Sånn ser det altså ut nå. Nå går vi inn I en travel periode med utstyr som kommer utover høsten og vinteren, og en hektisk byggeperiode utover våren, og så det testing og igangkjøring av de første volumene med grønn gjødsel til Sverige og landmennene, basert på norsk lokal vannkraft fra og med sommeren 2023. Vi snakkes! Ja, det var Yaras anläggning som byggs för fullt I Norge för att producera fossilfritt mineralgödsel. Men hur ser då Yara på möjligheterna för att skala upp den här verksamheten och vilka reflektioner gör de när det gäller det nya geopolitiska klimatet som vi lever I? Det pratade jag med Yaras koncernchef och vd Sven-Tore Holsäter med, och vi ska titta på den intervjun nu. Så att vi ber oss återigen mot Norge och möter Yara I en intervju. Varmt välkommen till Lantmäns seminarium Fossilfri omställning, en utmanande tid, Sven-Tore Holsäter. Välkommen hit. Tack för det. Tack så mycket. Du är vd och koncernchef för en av världens största tillverkare av mineralgödsel. Sven-Tore, vi lever ju I en orolig tid och I en ny geopolitisk verklighet. Ja, vi jo I en helt ekstrem situasjon nå. Det virker som vi går fra krise til krise, og når vi kom inn I 2022 så trodde vi at vi på vei ut av en pandemi og kanskje litt mer forutsigbarhet gjennom hele vår produksjonssystem, og så kommer Russlands invasjon av Ukraina, og det skaper jo enorme forstyrrelser. Først og fremst så det jo tragisk I Ukraina for det ukrainske folk, og hvilket press og usikkerhet de lever under. Det vanskelig altså det klarer jeg ikke å finne ord for å beskrive. Vi har også ansatte I Yara som I Ukraina og opplevd det her på nært hold. Så det også sånn at Russland og Belarus og Ukraina jo supermakter innenfor matproduksjon globalt, både på ferdigvarer, altså mat, men også på innsatsfaktorer til produksjon av gjødsel. Og det har blitt bygd opp over mange tiår. Det her en mye større krise for verden enn det for Yara. Vi globale, vi har globale leveransekjeder, så vi henter inn råvarer fra andre deler av verden, men det klart at det som skjer her for hele produksjonen av innsatsfaktorer blir jo dyrere når man har sånne store endringer som kommer på så kort tid. Temat här idag ju fossilfri omställning, och det var ju 2019 som ni inledde ett samarbete med Lantmännen för att skapa och utveckla ett fossilfritt mineralgödselmedel. Och nu blir det här verklighet och det kommer ju på marknaden nästa år. Men I kölvattnet av kriget I Ukraina så har naturgas blivit en kritisk råvara på marknaden. Hur ser ni på, hur påverkas era planer då för att skala upp den här nya gröna mineralgödslet? Ja, altså, jeg ser på det her som en ekstra motivasjon for å gjøre mer og for å gjøre det raskere, for her kan vi gjøre flere ting på en gang. Det ene jo, altså vi har en underliggende klimakrise. Vi ser på rapportene fra FN, det blir bare verre og verre I forhold til klimaets påvirkning på matproduksjon, hva det betyr I forhold til nød over hele verden. Vi klarer ikke å redusere utslippene
nok heller, så vi nødt til å finne nye måter å produsere produktene, redusere klimagassutslippene. Der jo grønt gjødsel viktig, fordi vi går fra fossilt, henter hydrogenet fra naturgass til å hente det fra vann I stedet gjennom bruk av fornybar energi. Så vi løser et klimaproblem. Men det vi også gjør jo å redusere forbruket av fossil energi og gass. Og når vi ser på Europa, så 40% av gassen før krigen kommer jo fra Russland. Så det handler om å komme med løsninger også hvor vi reduserer avhengigheten vår av Russland, så vi klarer å gjøre flere ting på en gang. Så det blitt bare enda viktigere at vi går over til grønt gjødsel, og at vi gjør det I større skala, og at vi gjør det raskere. Och vad krävs då för att göra det ännu raskare och få till den här omställningen? Vad krävs I den resan? Da trenger man flere landmenn, så enkelt det at man har organisasjoner som forstår hvor viktig klima og som har forståelse av en hel verdikjede. Altså fra innsatsfaktor, gjødsel til landbrukeren og åkeren til bonden, men også prosesseringen av mat og hele veien til supermarkedet og et produkt I en varehylle og en kunde. Altså det at man forstår hele verdikjeden, det utrolig viktig, og der landmennene av de mest foroverlente selskapene da snakker vi ikke bare Sverige eller Skandinavia, men vi snakker om hele verden I å forstå det. Tenk hvis alle I matindustrien hadde tenkt likt som landmenn, hvor viktig det å forstå at det som skjer I åkeren til landbrukeren faktisk påvirker hele utslippet for et helt matsystem. Da vil vi kunne klare å gjøre endring. Men det som viktig, og det som landmenn gjør nå, jo å vise hva som mulig, og det vi veldig glad for å være med på, och driva igenom och visa vad möjligheterna Då ser vi fram emot nästa års stora lansering av det här fossilfria mineralgödslet. Det ser vi fram till. Väldigt gott. Stort tack för att du var med oss här idag, Sven-Tore Holsäter, VD på Yara. Tack. Det behövs fler lantmän som förstår värdet av att jobba I hela värdekedjan. Det tror jag att vår nästa talare håller med om. Det gör det väl, Claes Johansson? Ja, men jag tror att den här förståelsen den är på gång att öka väldigt mycket nu. Vi ser ju att diskussionen och just det här också med att tänka att det är faktiskt lantbruket som är den viktiga delen I värdekedjan. Det är där allt energi och näringsämnen vi behöver produceras, och det är det vi tar ut I produkterna sen. Så att jag tror att vi har en bättre och bättre diskussion kring det här, tycker jag. Mm. Och nu lämnar jag ordet till Claes Johansson, och han är hållbarhetschef på Lantmännen. Ja, tack så mycket, Lovisa. Då ska vi se här. Framtidens jordbruk, ja, det är ju temat för dagen, och med en fördjupning då kring fossilfritt, den fossilfria dimensionen. Vi har ju egentligen två dimensioner. Framtidens jordbruk handlar ju om att lösa flera saker samtidigt. Vi vet att vi behöver öka livsmedelsproduktionen globalt för att föda den ökade befolkningen som vi förväntas fram till 2050. Men vi vet också att vi har en stor klimatutmaning här som vi har pratat mycket om under dagen. Och det som är positivt I det här, det är att vi ser att det finns stora potentialer att lösa de här utmaningarna, väldigt stora utmaningarna samtidigt. Vi har en fortsatt möjlighet att öka skördarna utav spannmål I Sverige. Vi kan utnyttja åkermarken på ett än mer effektivt sätt då. Och vi kan också minska klimatpåverkan I den takt som faktiskt krävs då för att vi ska nå Parisavtalets målsättningar. Så det här är den goda delen. Vi har den teoretiska analysen klar för oss. Vi känner att vi kan stå för de här siffrorna. Vi tror på den här vägen framåt. Och vi har också satt de mål I Lantmännen att vi ska öka skördarna med 1 miljon ton per år, 10 framåt. Och vi ska halvera klimatutsläppen varje årtionde för att nå nollutsläpp fram till 2050. Vi summerar allt det här arbetet årligen I våran årsbok om framtidens jordbruk. Den här rekommenderar jag. Finns mer att läsa då på webben, och för er som är här så finns den också tillgänglig. Så det är det övergripande. Och vad är det då som krävs för att lösa de här stora utmaningarna? Jo, men det är inte en lösning som fixar allt det här, utan man måste använda hela verktygslådan, och man måste använda den på ett bästa sätt. Man måste nyttja alla potentialerna. Det handlar både om insatsvaror men också förändringar I hur man själva genomförandet på gården helt enkelt I produktionen.
Det vi ska prata om här idag då, det är de fossila delarna utav den här hållbara verktygslådan. Och då är det växtnäringen och drivmedlen som då när man tittar på spannmålsodling som är de stora bitarna. Men det är som sagt 2 utav 11 stycken fokusområden. Alla måste genomföras för att vi ska ta de här stegen framåt. Det som vi har gjort då, det är ju att vi har ju paketerat de här potentialerna i ett odlingsprogram som vi då kallar klimat och natur, odlingsprogrammet för framtidens jordbruk. Och det är då för att helt enkelt göra en affärsmodell, en kommersiell lösning utav de här kunskaperna och de här insikterna som vi har i vår analys. Så det handlar om då konkreta åtgärder på gård som då både stärker den biologiska mångfalden och reducerar klimatpåverkan. Och där ser ni då att från 2023 så inför vi ett nytt kriterie då med fossilfri växtnäring då, som gör att det är den sista pusselbiten utav de fossila insatsvarorna som försvinner. Sedan tidigare så har vi fossilfritt drivmedel då, sedan 2020 i arbetsmaskinerna på gården. Och tittar man lite grann på siffrorna då, vi startade det här arbetet 2015 och utgångspunkten då som vi hela tiden jämför våra framsteg med, så ser vi att det här är då en värdekedja från jord till bord där vi då ser att de stora höga staplarna finns kopplade till primärproduktionen. Växtnäringen som vi pratar mycket om här idag är en tredjedel utav utmaningen här. Och där har vi då både en lustgasdel och en fossil koldioxiddel som driver påverkan. Det vi gjorde från början då, när vi sjösatte det här systemet, var att vi plockade bort lustgasen från växtnäringen och då försvann en del av klimatpåverkan här. Ungefär 20% klimatreduktion uppnådde vi det första steget. Andra steget som vi då tog 2020, det var att ta bort de fossila drivmedlen på gård och i torken. Och då försvann ett antal ytterligare staplar. Så vi hade reducerat totalt 30% av klimatavtrycket. Och nu med det sista steget här, också fossilfri mineralgödsel, då, så är det den sista av de fossila utsläppen som försvinner i den här värdekedjan. Och kvar är de biologiska utsläppen från åkermarken då, som vi också behöver adressera naturligtvis, men det är ett annat seminarium. Om man går in lite mer i detalj på det här då, för att vad är en fossilfri värdekedja? Det är faktiskt en ganska bra fråga. Det är inte helt definierat och man pratar om fossilfri omställning, men man behöver vara ganska precis vad man egentligen menar och vad man har med. För att det krävs ju ganska mycket att ställa om i en fossilt dominerad värld, så krävs det ganska mycket att ställa om. Man måste liksom jobba med varje steg för att göra en förflyttning. Och då har vi tittat på insatsvarorna, det är gödsel, utsäde, det är växtskydd och så vidare. Tittat på de fossila delarna där. Vi har det som händer på gården och själva processandet av spannmålen som är en del. Och då är det ju torkning framför allt och gödsling och så vidare som är viktiga bitar. Maskinarbetet på gården naturligtvis. Och sen den sista förädlingsledet här då, symboliserat av en kvarn, så är det naturligtvis en energianvändning och transporter kopplat till det också då. Så att det som har vi tagit med i den här analysen och definitionen av en fossilfri värdekedja. Det vi har kommit fram till är att vi har kommit ganska långt när det gäller att faktiskt fasa ut det fossila. Så vi har gjort beräkningar på det här och återigen då, utgångspunkten när vi startade 2015 så var 80% av energianvändningen i spannmålsodlingen fossilt baserad. Och sen har vi då plockat bort det bit för bit och ni ser då att den stora gröna stapeln där som står produktion av mineralkväve är nu den sista pusselbiten då som försvinner. Och det är ungefär 40%, alltså hälften av den totala fossila energiförbrukningen försvinner där i det här steget då. Så det är den sista biten, men det är också den största biten. Sen finns det vissa små rester kvar då, som kan ha fossila inslag. Då. Man producerar vissa insatsvaror och sånt som totalt sett var och en står för under 1% av det fossila avtrycket och totalt ungefär 3% som vi kanske då har kvar som en liten fossil rest i det här då. Men vi har kommit otroligt långt med de här stegen som vi har tagit och det är det som vi nu väljer att gå fram med då.
Det som händer i livsmedelsindustrin nu, det är att många pratar om sina science-based target. Det är en otroligt positiv utveckling som vi ser, där man då innebär att man förutom sin egen verksamhet också tar ansvar för sin värdekedja, både leverantör och på kundsidan. Och därför blir det väldigt viktigt att titta på vad de här spannmålsråvarorna, vad jordbruksråvarorna kan, hur snabbt man kan minska utsläppen där. För det är det som kommer att avgöra om livsmedelsbranschen som helhet kommer att lyckas med sina science-based target. Och här ser vi då att fossilfritt är nyckeln. Vi har lagt den här våra steg så att säga i odlingsprogrammet parallellt med de målsättningar som science-based targets specificerade, alltså livsmedelsspecificerade, lantbruksspecificerade målsättningar som nu är lanserade enligt FLAG. Då har man sagt att mellan 2020 och 2030 så ska utsläppen minska med 36%. Det är väldigt precis definierat för spannmål och för vete. Då. Så det finns en väldigt tydlig definition. Det är den blåa kurvan i grafen här. Och vi ser då att där kan vi nu ta de steg som krävs för att faktiskt till och med överträffa de målsättningarna. Och det är då det här fossilfria, att befria värdekedjan från fossila inslag som gör en väldigt stor del av den här förändringen. Så det är viktigt, det här är en nyckel för att nå science-based target i hela livsmedelsbranschen. Och det här gäller för spannmålsodling då. Man kan titta lite snabbt också på när det gäller de andra värdekedjorna. Vi lanserade ju förra hösten en rapport tillsammans med branschen om kött- och mjölkproduktionen och potentialerna där att nå klimatmål. Och där ser vi att de fossilfria delarna här då, det är de mörkgröna delarna i grafen. Det är en mindre del av det totala avtrycket, men det är ändå en nyckelkomponent, för tillsammans med kolinlagring som en viktig del i kött- och mjölkproduktionen som man också kan tillgodoräkna sig i flaggmålen och också den produktivitetsökning vi ser i lantbruket så kan även de målen för kött och mjölk då uppnås genom där fossilfritt blir en väldigt viktig pusselbit. Då. Så att med det sagt då så är det här ett viktigt steg som tas, en viktig möjliggörare och som öppnar upp nu för innovation i alla livsmedelsvärdekedjor. Och det här är vår resa mot framtidens jordbruk som vi tar steg för steg. Ja, och med det var jag färdig där. Vi ska lägga till att Science-Based Targets, det är ju vetenskapligt förankrade klimatmål i linje med Parisavtalet. Exakt. Precis, och det finns tre olika steg då, där det sista, scope 3, handlar om hela värdekedjan. Claes, ni är ju en jätteaktör på en global marknad, Lantmännen. Vilket ansvar vilar då på er att driva den här omställningen? Nej, men det är klart att vi har en nyckelroll, det är inget snack om det, och det försöker vi axla då genom att ta den här tydliga agendan med framtidens jordbruk och titta på helheten och också bjuda in till samarbeten både på kund- och leverantörssidan och liksom driva den här tillsammans med hela branschen. Samtidigt, mineralgödslet, jag utgår från att det blir snäppet dyrare initialt. Hur ska ni kunna skala upp? Hur ser affärsmodellen ut? Behöver ni stöd för att kunna göra det här? För att skala det helt enkelt. Nej, men det är klart att det finns både en politisk och en marknadsdel av omställningen, och jag tycker att politiken har vi redan varit inne på, där kan man ju önska sig ytterligare framflyttade positioner. Men tittar man även på marknadsdelen, så jag tror att Svante som var inne på det här, att slår man ut kostnaden på hela värdekedjan och sätter den i relation till konsumentpriset, så är det inte särskilt mycket det handlar om. Jag tror vi räknat på ungefär en 50-öring på en limpa som kostar 25 kronor då, som då skulle räcka till att finansiera omställningen i lantbruksledet. Okay. Så det här sätter man i ett värdekedjeperspektiv, så blir de utmaningarna som varje steg i kedjan kanske inte själva kan lösa helt plötsligt ganska genomförbara. Så det här är viktigt. Värdekedjan har vi pratat mycket om här idag. Det finns ett skäl till att vi pratar mycket om det. Bra. Och även Claes finns med oss lite senare. Stort tack, Claes. Tack så mycket. Tackar. Ja, men då beger vi oss åter till Göteborg, och det är fortfarande Björn Sandén som är med oss, som är med för att kommentera på det du har hört. Ja, Björn, nu har du hört Hilla Jonsson från utredningen fossiloberoende jordbruk, och vi har hört Claes här från Lantmännen, och vi har hört Jara till exempel.
Vad är det viktigaste du har hört hittills då, Björn? Det viktigaste vet jag inte. Jo, men några saker som jag har tänkt på här nere i Göteborg då. Det är en sak hörde jag om... Alltså, vad gäller drivkrafter så tror jag det är väldigt viktigt att man tänker mer på synergier. Vi var inne på det här med säkerhetspolitik och klimat är viktigt att knyta ihop. Men sen det jag inte har hört ännu kanske är biodiversitet och klimat som också är en viktig aspekt. Det finns flera sådana, att vi tänker mer på hur kan vi lösa många problem samtidigt. Det tror jag är en viktig sak. Och det där med försörjningstrygghet och klimat är en väldigt viktig sak idag. Men sen ska vi vara medvetna om att Jaras projekt är ett demonstrationsprojekt här. Va? Så det är fortfarande, alltså, för mig som har hållit på med det här i 30 år snart, hemskt vad gammal man börjar bli, men så är det förvånande att detta händer först nu kan man säga, om jag ska vara på den pessimistiska sidan. Och det problemet med att när man startar med demonstrationsprojekt, vilket man måste göra, så tar det lång tid innan man skalar upp. Så att den här uppskalningsplanen är ju extremt viktig här. Hur kommer man göra för att snabbt skala upp detta? Och att det når alla bönder och inte bara att det blir så här greenwashing, man kan peka på ett litet projekt och där har vi gjort någonting och så visar man det i alla fina presentationer. Samma sak för lantmännen. Det där genomförs på stor skala, det skulle jag vilja höra lite mer om hur man tänker få ut detta och då kommer de här olika styrmedlen in eller olika typer. Vi var inne på det här med konsumentmakt, hur lite det kostar på konsumentled. Kan man mobilisera det mer? Det verkar vara svårt att få igenom det där i matkedjan alltid att kunna sälja dyrare mat som är bättre. Alltså det där tycker man kanske behöver jobba mer mot konsument då. Och sen har vi politiken som vi hörde också, den här liksom bonus-malus-idén, va? Att man straffar något och ger tillbaka, tror jag är jättesmart. Tyvärr ser vi att man kanske tar bort det inom transportsektorn nu, men om man kan genomföra det i jordbruket är viktigt då. Men här krävs ju väldigt mycket. Politik handlar inte bara om styrmedel utan att visa att detta behövs. Så att väldigt stark lobbying för att få politiken med på den här resan hörde jag också var någonting viktigt. Det var några saker. Björn, vi kommer ju prata om konsumentperspektivet alldeles strax, om en liten stund. Och sen så kanske vi kan ställa den här uppskalningsfrågan till Magnus Kagervik som är med i slutet också. Ja. Politiken har vi inte någon representant med här just nu, men det är ett viktigt inspel. Vi kommer ju fortsätta nu, Björn, vi kommer fortsätta i världskedjan och vi kommer möta ett bryggeri och sen så kommer vi möta en bageriverksamhet också. Vilka inspel skulle du vilja skicka med till dem? Nej, men det blir otroligt viktigt att man kan sälja det här mervärdet. Att marknadsföra det stenhårt och vara ärlig med det. Att man inte bara marknadsför att man har en liten marginalprodukt som är klimatsmart utan man faktiskt inser att vi ska alla gå till netto noll. Och då måste man få in det i alla sina produkter och att vara ärlig med det och att marknadsföra det och ta ut det, lyckas få ta den extra pengen från oss konsumenter som gärna tar ett glas klimatsmart öl. Ja. Snygg övergång där nu, för nu vet du vad vi ska prata om. Björn, vi ses faktiskt om en liten stund igen, så fortsätt lyssna såklart. Tack för nu, Björn. Tack. Ja, då ska vi prata mer om öl och vi ska prata mer om att göra verkstad av samverkan. För samverkan och öppna dörrar för varandra, det lyfts ju fram här under seminariet som en väldigt viktig del i den här fossilfria omställningen. Så vi ska möta 2 stycken som har gjort precis det. Och välkomna upp då Fredrik Spendrup som är vd på Spendrups. Välkommen Fredrik. En applåd. Jag kan ställa dig här Fredrik. Ja. Och så ska vi också möta Christian Negendack. Välkommen upp. Christian, där är du. Välkommen. Ja, du är vd på Spendrups, Fredrik. Och Christian, du är ju vd på Högsta Gård. En av Skånes största lantbruks- och skogsfastigheter. 2000 hektar ungefär, eller hur? Ja, det verkar inte riktigt kanske, men det är okej. Okej. Var det helt off? Ja. Okej, då får du korrigera nu. Ja, hela egendomen är på 13 000 hektar. Ja, det var ju helt off också då. Så att, då får vi med det. Notera detta. Men det är inte det viktiga. Nej, det är inte det viktiga. Ja, ni två har ju ett väldigt nära samarbete. Fredrik, vad är det ni gör tillsammans? Ja, vi har sedan ett år tillbaka, vi fick frågan för ett år sedan att vara med i det här Klimat och natur och vara det första kornmaltet, det är ju det vi gör öl av. Som framstår. Det är inte första spannmålet som görs i klimat och natur. Och för mig personligen så känner jag att det här är någonting som är på riktigt. Man använder den modernaste tekniken att göra ett mer hållbart
kornmalt och samtidigt just det här med lärkrutor, att man tar hänsyn till biologisk mångfald på ett smart sätt. Och när vi talades vid inför så sa du så här, ja, det är på riktigt. Liksom. Ja. Och vad menar du då med det? När det var på riktigt? Det är så här, när man börjar titta på vad innebär det för oss om vi skulle ställa om till den här maltkornet i de här stegen vi ser, så skulle det vara, vi köper in kornmalt 30 000 ton per år och det motsvarar CO2 som är 15 000 ton per år. Och kan vi halvera det avtrycket så motsvarar det alltså 2500 bensinbilar per år. Så det är en väsentlig minskning vi kan göra genom det här partnerskapet. Och hur mycket, det är svenskt kornmalt som ni använder idag? Ja, vi har sedan så länge jag minns, vi vill köpa bara svenskt. Så jag tror att allt som vi kan köpa svenskt köper vi svenskt. Det finns vissa specialmalter som är för små för att göras i Sverige. Christian, vi ska titta på, för jag vet att ni hade en skördefest ni tillsammans. Jag tror vi har några bilder därifrån. Så ska vi se. Christian, det här var en skördefest som var ganska nyligen ändå, eller hur? Vad är det vi ser? Ja, vi ser människor som är på en skördefest, som samtalar, utbyter erfarenheter, delar med sig av kunskap. Tycker jag. Det var så jag upplevde det. Och berätta mer om det som du bidrar med då till Fredrik, det du odlar. Ja, men vi bidrar ju med att odla då klimat och natur. Och vi har ju tidigare odlat de andra spannmålsslagen då, vete och råg. Och nu när vi fick möjligheten att odla då korn till Spendrup så tyckte vi det var både kul och självklart. Och varför är ett sånt här samarbete så viktigt då för dig som lantbrukare? Jo, men det är alltså, Lantmännen som är en väldigt viktig samarbetspart för oss. Vi levererar vår spannmål dit, men nu när vi fick möjligheten att träffa en slutkund och träffa Spendrup så tyckte vi det var en fantastisk möjlighet att få lyssna av dem, hur de tillverkar och vad de gör av vårt korn. Så. Upplevde det också som att ni tyckte det var väldigt intressant att se hur vi odlar vårt korn. Och ni fick ju faktiskt se också att det är ju på riktigt att vi odlar ju så som ni marknadsför det. Det tycker jag är viktigt. Och Fredrik, vad har du dragit för nytta av samarbetet med Christian då? Nej, men precis, från mitt perspektiv att det är mycket roligare att se det i verkligheten än att se det på PowerPoints. Och att förstå liksom, jag lärde mig hur man precisionssår utsäde till att kunna bevaka hur mår grödorna med hjälp av drönare. Och det visste inte jag innan, kan jag säga. Så och det tänder ju oss att bli ändå bättre och göra nya upptäckter. Vi har varit väldigt fokuserade på vad gör vi? Och vi har en CO2-neutral produktion och det har vi uppnått. Och vi har en egen distribution som är CO2-neutral och då blir det naturliga steget att Scope 3. Och då måste du lära dig mer om hur dina partners jobbar och jag tror just den interaktionen skapar nya idéer. Ja, precis, för ni har ju en ambitiös plan för fossilfrihet och Spendrups. Ni ska ha fossilfri produktion och fossilfria inrikestransporter till 2025. Ja. Och under det här året så ska ni sätta mål för Scope 3, då hela värdekedjan. Ja, vi har redan nått målen. Det vi har kvar är det vi kallar för fjärrtransporter, alltså det är inköpta transporter där vi inte är helt framme ännu. Okay. Och vilken roll spelar då råvaran i den här omställningen som ni gör? Ja, men råvaran står ju för en väldigt stor del av vår totala avtryck. Förutom kornmall så är med engångsglas är oerhört avtryck. Och där vi försöker driva utvecklingen mot mer klimatsmarta förpackningar som PET eller burk. Men det är enormt mycket energi som krävs för att göra engångsglas och det mesta görs i Ryssland och Ukraina så jag behöver inte tala om de problemen det innebär. Christian, ni har ju ett väldigt ambitiöst hållbarhetsarbete på gården redan. Kan du berätta kort vad ni gör på gården? Det har ju legat i ägarfamiljens intresse sedan decennier tillbaka att jobba just med hållbarhetsfrågor och den biologiska mångfalden. Och det här var ju en möjlighet för oss att utveckla det vidare och jobba vidare med det. Det är ju en process som vi aldrig blir färdiga med utan den pågår hela tiden.
Och vi jobbar ju från det minsta småkryp till kronhjorten och däremellan har vi fladdermöss, fåglar, insekter, allt är viktigt för oss. Och hur viktig är den här pusselbiten och den här fossilfria pusselbiten i ert lantbruk? I ert hållbarhetsarbete då? Ja, det är ju att vi blandade in HVO ganska tidigt för det passade in i vår miljöprofil och vi tyckte det var intressant att komma igång och prova det och se hur det fungerar och det visar sig att det fungerar ju alldeles utmärkt. Och nu ser vi också att vi kommer få fossilfria gödselmedel. Det tycker vi också är väldigt spännande. Det ser vi fram emot. Ser du några hinder på vägen mot en fossilfritt jordbruk? Egentligen borde det inte vara det. Utan det har sagts flera gånger här. Utan det är väl i så fall politiken som måste skapa förutsättningarna för att vi ska kunna utveckla och komma vidare. Okay. Fredrik, har du fått några signaler från marknaden när det gäller så här fossilfria produkter? Är det ett kommersialiserbart mervärde? Alltså vi har ju, så länge jag kan minnas, drivit. Vi försöker vara det hållbaraste bryggeriet i branschen, vilket jag anser att vi är. Och det är ju drivet av, skulle jag säga, primärt våra kunder, större kunder som Axfood, ICA, Scandic och konsumenterna. Skulle jag säga, vi mäter ju vad driver konsumenternas val och där kommer klimat ganska långt ner på öl kan jag säga. Och där tror jag vi tillsammans med Lantmännen och övriga kan liksom visa på men vad innebär det om du gör det här valet? Alltså ett aktivt val vilken produkt du köper kan påverka avtrycket väsentligt. Men det tror jag är väldigt diffust för de flesta konsumenter. Så de tänker på det när vilken bil de väljer, elbil eller bensinbil, men kanske inte vilken öl de väljer eller vilka produkter de ska välja. Okej. Så det finns ett arbete att göra ute på hyllan helt enkelt? Absolut. Ja. Vi ska faktiskt prata om just det arbetet som pågår i hyllan. Vi ska göra det tillsammans med en panel. Men stort tack för att ni var med oss här idag. Christian Edendack och Fredrik Spendrup. Tack. Stort tack. Ja, vi ska prata om just konsumentperspektivet och hur vi tar ut det här mervärdet som handlar om fossilfrihet. Och vi ska göra det tillsammans med en panel om 4 personer som står redo nu. Och jag välkomnar upp Carolina Wallmarsson som är Country Manager Director från Lantmännen Cerealia där då odlingsprogrammet Klimat och natur ingår. Välkommen Carolina. Vi har också Anders E. Johansson som är vd på Polarbröd. Varmt välkommen hit Anders och Ann-Louise Ingvarsson som är vd på Sigill kvalitetssystem. Välkommen Ann-Louise och vi har även Anders Axelsson som är chef för hållbarhetsstrategi och utveckling hos ICA. Där har vi panelen som vi välkomnar med en applåd. Ja, det känns som det finns många frågor från Björn Sandén och från tidigare talare till er så att jag hoppas att ni känner er laddade. Är ni det? Yes. Bra, utmärkt. Vi får börja med dig Carolina då, för nu är det fossilfri världskedja som presenteras nästa år. Hur känns det? Jätteroligt. Vi har jobbat med det här många år nu och nu är vi redo att lansera den. Det ligger mycket investering i tid och tankekraft och faktisk investering bakom. Och det är jätteroligt och vi tycker det här är ett riktigt stort konkret steg som vi nu tar. Och att vi då också har en koppling, att vi har en kommersiell mekanik i klimat och natur så vi kan ta in det här under på en gång är väldigt roligt. Och hur märker jag det här då som kund som går ut och handlar mjöl och andra produkter i hyllan? Märker det, vid vilken tidpunkt nästa år märker det? Ja, men nästa höst och vi kommer att ställa om direkt allt vårt mjöl under Kungsörnen och havregryn under Axa till marknaden. Så det blir under hösten nästa år som vi kommer att se det här hos konsument och det är ett av ställena. Då. Och hur ser du då på värdet av fossilfrihet och kunna kommersialisera det då? Alltså hur tar du ut det till kund? Men alltså att förklara en fossilfri värdekedja på en kort tid som man ofta har på sig hos en konsument, det är ju självklart en utmaning. Men då kan man begära hjälp av hur starkt ett begrepp är. Och fossilfritt börjar verkligen bli, eller är ett begrepp som har en stark koppling till en reducerande klimatpåverkan. Och den kopplingen gör att vi får en styrka i att kunna använda det här begreppet direkt till konsumenter också. Så det är ju under utformning exakt hur vi gör det. Men vi vet att konsumenter bryr sig om klimatet, fossilfritt är länkat till det
och då kan vi också göra länken till livsmedelskedjan som blir starkt. Vi har ju erfarenheter att ju mer konkret ett mervärde är till den verkan det gör, ju starkare är det hos konsumenten. Som till exempel i det här odlingsprogrammet vi har så har vi en mervärde för biologisk mångfald som är lärkrutor där man lämnar en bit av odlingsytan där lärkorna kan då landa. Där är kopplingen väldigt tydlig mellan vad vi gör och vilken verkan det har. Och det tror vi här också vi kan göra starkt. Vi ska återkomma till just definitionen av begreppet fossilfrihet och det ska vi prata med Sigill om. Men Anders från Polarbröd, ni har ju varit med i Natur och klimat sedan start. Absolut. Vi Polarbröd har ju jobbat med de här långsiktiga hållbarhetsmålen nu, vad är vi, 10-11 år någonting, och det här konceptvetemjölet kom ju fram redan 2013. Så att, som Claes visar, den här långsiktigheten att jobba med de här frågorna och ta steg framåt, och det här är ju, som ni gör nu, är ju ytterligare ett sånt. Så att det tror jag är viktigt att vi har liksom goda samarbeten och jobbar över tid. För det är ju inga lätta frågor. Du är inne på kommunikationen också, och vi upplever att just jordbruksfrågan kanske har varit den som har varit svårast att vara konkret kring. Det är lätt att prata plast eller tåg och så vidare, medan den här frågan är mer komplex. Och berättelsen som Svante var inne på också, att vi är duktiga kommunikatörer, att vi gör det här roligt och lustfyllt, att vi kan skapa hopp i dessa annars ganska eländiga tider. Där tror jag vi har en möjlighet. Ja, jag tänker att ni har ju erfarenheter med det. Jag tänker att redan 2017 så serverade ni ju fossilfritt bröd från en mångfaldsgård, till exempel i Almedalen. Vet jag att ni gjorde det. Vad har ni lärt er när det gäller att kommunicera då? Ja, men det är ett bra exempel på det här med på det som var en nischprodukt då, eller en test, ett experiment för att kunna berätta en historia. Men som flera har varit inne på då, det viktiga är att vi kan ställa om alltihopa och förflytta hela sortiment, hela hyllor mot det här bättre. Och det här känns ju som att det är ett sånt steg. Vi behöver nisch, vi behöver så här exempelprodukter också för att visa att man ligger liksom i absolut framkant. Men jag tror den här hela omställningen är ju det som gagnar klimatet och globen till slut. Vi ska, Ann-Louise, du jobbar ju på Sigill, ni är ju en kvalitetsmärkning. Om vi fokuserar lite på begreppet fossilfrihet, för vi hörde ju Claes Johansson peka på det, att det finns ju en liten luddighet i det. Så här. Hur ser ni på det? Jag vet att ni gör ju ett arbete när det gäller till exempel regenerativt jordbruk, att göra en insats för att definiera det för nordiska förhållanden. Kommer vi behöva samma sak för fossilfrihet? Ja, precis. Alltså vi ser ju att det är viktigt att faktiskt berätta om vad är det vi menar. Ord är viktigt. Och vi ser ju många som har skapat olika definitioner för fossilfritt, vilket är jättebra. Men vi tror att det finns en stor kraft i att faktiskt göra det här tillsammans. Så vi vill underlätta för det arbetet genom att göra ett liknande initiativ som vi gjorde för regenerativt. Där vi samlar egentligen värdekedjan för att definiera vad är det vi menar med fossilfritt. Och vi har börjat att sätta ihop en arbetsgrupp för det här, och vi kommer också att bjuda in till en styrgrupp. Och så småningom, när vi kommer lite längre i arbetet, så kommer vi givetvis också, likt regenerativt, också gå ut bredare. Och vi tror helt enkelt att det här är en viktig pusselbit för att vi ska skapa den här gemensamma kraften, där vi fokuserar på det som är relevant och där vi också sen kan kommunicera. Så att vi faktiskt har trovärdighet i det vi kommunicerar också. Så ett arbete pågår eller är igångsatt då för att definiera fossilfrihet? Ja, precis. Ja. Så mer information kommer. Självklart så är det någon som känner att det här vill vi vara med på, så hör av er efteråt. Men vi kommer att kommunicera sammansättningen och det här arbetet inom kort. Vilken roll spelar då Sigill och er märkning i den här omställningen? Hur ser du på det? Ja, alltså vi tror ju att vi kan bidra ännu mer i den här omställningen genom att just skapa verktyg där det är tydligt vad är det för åtgärder som skapar rätt effekt. Och hur kan vi följa upp dem? Det är också viktigt, för att vi var inne på det här med att marknadsföra är viktigt, att prata om den goda berättelsen är viktigt. Men vi ser också att det finns en väldigt stor osäkerhet i det.
för att vi behöver ha ett underlag för vad vi faktiskt säger. Det kommer att bli ännu mer förväntat att vara transparent kring vad det faktiskt är vi gör. Och där tror vi att Sigill kan spela en ännu större roll i fler frågor framåt när det gäller att konkretisera vad är det vi gör och hur kan vi visa att vi faktiskt har gjort det. Okay. Anders pratar om att förflytta stora delar av hyllorna och Anders, ni jobbar ju på ICA som jobbar med just det, att flytta konsumentens hand i hyllan. Hur ser du på då fossilfrihet som ett mervärde som ska kommuniceras ut till slutkund? Viktigt, inte minst liksom utifrån att jobba med de som vill göra ett hållbart val, göra ett aktivt val. Men jag måste ge perspektivet att det räcker inte. Det är långt ifrån det vi behöver göra. Vi måste flytta inte en del av hyllan, vi måste inte skapa en hjältedel av hyllan. Allt som vi säljer måste ha ett lägre klimatfotavtryck. Så det är den långsiktiga förändringen vi jobbar med. Så att det som vi har hört här idag är en absolut nödvändighet för att det ska kunna ske. Och det är det långsiktiga fokuset egentligen som jag tror. För att om vi tänker detta som ett mervärde som ska ställas mot någonting annat så har vi liksom inte råd med det när det gäller klimatfrågan. Den här förändringen är en absolut fråga som måste ske i vilket fall som helst. Mm. Men har vi inte samtidigt ett tidsfönster just nu där frågan verkligen är på tapeten och man kan liksom sätta fart snabbt på att göra någon förflyttning i hyllan genom att lyfta fossilfrihet, eller? Jo, men så är det ju. Så att alla de här hjälteprodukterna, de här nischprodukter som vi har talat om här nu är ju viktiga utifrån det perspektivet att liksom berätta en historia, sätta fokus på det här. Men det spelar ingen roll om du är klimatkrisförnekare. Du ska ändå vara med på denna resan. Men du behöver inte medvetet göra ett val kanske. Men det här, vi har flera icke-frågor som vi har inte barnarbetare på våra produkter, men det är inte någonting vi märker ut, skulle aldrig göra det. Och det är samma sak med den här frågan. I förlängningen så kommer vi se tillbaks på den omställningen vi är här nu och tänka hur kunde vi någonsin elda upp jordklotet för att hålla igång våra maskiner. Det kommer att se lika konstigt ut, men det kommer att ta lite tid på. Ja, håller du med om det, Carolina? Att det behöver vara på totalen och kanske inte så krispigt ut mot konsument, att det är fossilfritt, utan det behöver vara en basdel? Jag tror de här breda paraplyerna, breda områdena där vi kan ta in många olika åtgärder under ett är starkt och där vi visar på samverkan. Att det inte bara är en aktör som går på det här utan vi rör oss med rörelse. Vi var inne på det lite tidigare. Det här modet att våga. Men jag tror verkligen det här är en chans att som livsmedelsbransch visa att vi vågar leda den här omställningen. Till den här, även om det är många kortsiktiga utmaningar nu och vi vet det. Så att vi då vågar leda. Det här är en chans, det här är hoppfullt. Att det går att samverka kring det här. Så jag tror absolut att den här bredden, att vi inte ställer om på nisch utan på bredd är viktigt. För det är faktiskt det som kommer göra en effekt. Det är det som gör en effekt ute i åkrarna i slutändan. Det är när vi går på mängden av produkter. Och vi står i ett omställningsarbete som behöver i viss mån också då finansieras. Hur ser du på det, Carolina? Men det här är ju... Jag har stor respekt för att många har utmaningar nu. Man möts av inflation från många håll och kanter. Men det här är ju långsiktiga cykler. Som jag sa innan, att det här är en omställningsarbete som vi började för många år sedan. Och det är ingenting som... Framförallt så vill vi inte bromsa det. Men det skulle heller inte gå att bromsa. För vi har ju också ett åtagande. Ett åtagande mot våra lantbrukare som vi betalar en premie för att odla hållbart. Och vi gör investeringar i hela värdekedjan. Så jag ser det inte som ett val, jag ser det som en inspirerande uppgift. Hur kan vi då förklara det här? Och jag tror folk tittar på de som vill leda nu. Vem leder? Vem har ryggraden att hålla i sina strategier långsiktigt även om det blåser åt andra håll? Jag tror många konsumenter förväntar sig det. Att vi också gör det. Och Anders, vad har Polarbröd då fått för signaler från marknaden när det gäller fossilfrihet som ett mervärde? Lite som tror jag Fredrik var inne på, går ut och från en konsument idag kanske inte så lätt, utan här har vi en uppgift att berätta om det här, det tror jag är viktigt. Och sen också för att fylla på det ni nämner nu, det handlar ju också om uthållighet i den här värdekedjan, och vänder jag mig till kedjorna så handlar det lite grann om uthållighet när det gäller att låta produkter få fotfäste, inte lista av för snabbt.
Och sen finns det säkert uthållighet i våran del av värdekedjan också såklart. Det tror jag blir jätteviktigt nu i den här omställningen när det kanske också kommer att kosta lite mer. Mm. Kan du, Anders, uthållighet i det arbetet? Absolut, så är det ju. Vi är ett 100-årigt företag, ICA, så jag tror inte vi har något annat perspektiv än att vi ska vara framgångsrika 100 år till. Och jag vill bara bygga på det med, vi har ju hört talas om värdekedjan här många gånger idag. Och jag upplever inte att det finns någon annan dialog än att vi har samsyn i den här frågan i alla delar av värdekedjan som jag pratar om egentligen. Så att jag upplever inte att det finns egentligen ett motstånd på det viset, utan vi är ganska överens, alla de enheterna som jag pratar med i alla fall, kring vad vi behöver göra. Och man blir så otroligt glad när man ser att den som faktiskt har spaden tar ett ansvar och gör någonting för att det ska hända på riktigt, vilket vi har talat om idag. Det är otroligt viktigt att det sker. Vi har inga fabriker på ICA, utan vi måste jobba genom de som gör jobbet. Och det upplever jag som sagt att den dialogen har vi. Ja. Ann-Louise, vi hörde ju Carolina säga att det är, och det är ju hög inflation och det är något av kristider just nu och sådär. Vad kan man göra då för att säkerställa att konsument och företag fortsätter att göra hållbara val i hyllan då? Ja, så jag skulle säga att i grunden så handlar det om att komma överens om vad är det för någonting som är viktigt. Och gör vi det så kan vi också sätta fokus på att göra det. Och då underlätta för producenten. Det är A och O i detta. Och har vi gjort det, då kan vi också berätta för konsumenten vad vi har gjort. Så att jag tror att det är viktigt här att återigen, vi säger det hela tiden, att vi jobbar tillsammans. Det här handlar om att det är radikalt samarbete som ska till. Vi har en jättebra grund att stå på. Men kan vi lyckas ta det till nästa nivå och riktigt sätta fokus på görandet, så kan vi också kommunicera mervärdet och säkerställa att vi också betalar för det. Nu finns det ju nya möjligheter, det finns nya verktyg och möjligheter till en fossilfri livsmedelskedja, Anders. Vad blir då avgörande, tror du, för att det ska skalas upp, för att det ska bli fullt genomförbart och skalas? Jag tror att vi tillsammans lyckas nå ut i hela värdekedjan och framförallt till konsumenter. Det blir jätteviktigt. Men jag tycker vi ska se, när vi tittar på Aktuellt eller Rapport och nästan vill slå av, för vi orkar inte något mer. Jag tycker vi ska se det som en möjlighet. Om vi är duktiga att berätta den här historien, då kommer folk att vilja välja de här produkterna, även om det kostar någon krona mer. Så att ta lite plats här och i tv-soffer och i andra sammanhang och berätta den här historien, för det finns så mycket sanning i det här. Det här är ju autentiskt, det här är på riktigt, som någon sa tidigare. Så att jag tror att Sverige behöver såna här historier nu. Ja, Anders, vad tror du blir avgörande för att du ska kunna skala upp den fossilfria livsmedelskedjan framåt? Det är ju den här fortsatta gemensamma dialogen i hela värdekedjan. Att vi ser på det här på samma sätt, att vi jobbar för samma sak, att vi inte i förlängningen egentligen har ett mervärde som heter klimatneutralt, utan allting är bra för klimatet. Vi har inte alternativen kvar längre. Sista ordet, Carolina, lämnar jag till dig. Vad ser du som är helt avgörande utöver då ett samarbete och en gemensam? Att vi vågar erbjuda. Jag tror inte konsumenten kommer ställa sig upp och säga exakt vad den vill ha, utan att vi vågar erbjuda som bransch, som företag, produkter som är hållbara och berätta den här historien och kopplingen mellan livsmedel, medel att leva av och en hållbar framtid. Stort tack. Jättebra. Ni kan stanna kvar, för att det går bra att ställa frågor till det här gänget och även våra övriga talare. Så stanna kvar på scen, så ska vi avrunda, och det gör vi tillsammans med Magnus Kagevik, vi gör det med Svante Axelsson och vi gör det med Björn Sandén. Så Magnus Kagevik och Svante, ni kan komma upp här så länge, så vänder jag mig till Göteborg. Och Björn Sandén, välkommen tillbaka Björn. Tack. Där är du med. Vi ska summera lite kort, Björn. Och jag tänker att du får börja då. Vad är det viktigaste som vi har hört här idag? Nu när du har hört alla talare. Väldigt många bra ord och initiativ. Alltså det är roligt, som Svante sa inledningsvis, att det är roligt att vara med i sådana här sammanhang när man hör den här kraften. Jag tänker på två ord. Någon sa att ord är viktigt, och jag tänker på två ord som nästan går att koppla ihop, nämligen värdekedja och ryggrad. Det är det ser nästan ut som samma sak. Att det är jätteviktigt nu att stå upp för detta.
brett. Jag vill komma tillbaka till den saken som ICA var inne på här också, att detta handlar inte om att skapa kul nischprodukter. Det här handlar om att ändra hela sortimentet, hela jordbrukssektorn. Det finns alternativen är inget alternativ. Så det har jag hört och det tar jag med mig, och det är roligt att man inte bara pratar om den här kul nya grejen. För det här ska genomföras brett. Det tar jag med mig. Jättebra. Finns det någonting som du tänker, det där ska ni ta upp vid nästa tillfälle när vi ses här igen? En sak saknar jag kanske, och det är de här rösterna från alla de andra. För att detta kommer att vara trögt och jobbigt. Alla de som tycker, alltså de som inte är så på, var är de här? Och hur kommer de med? Alltså det är alltid svårt att få höra de rösterna i den här typen av sammanhang, men det kommer vara avgörande att få med de som inte redan nu är på. För det märker vi i den breda politiska debatten. Det blir ett stort seminarium nästa gång, det kan vi konstatera. Du Björn, sista frågan till dig då. Kan jordbruket bli fossilfritt inom ett fåtal år? Vad tror du om marknadens signaler och jordbruket, om politiken är med oss? Ja, inte ett fåtal år. Det tar tid, så man måste ha tålamod, men man måste ha den här planen och se de här 2 decennierna framför oss nu och strategiskt lägga upp en tanke om hur man expanderar detta steg för steg. Den typen av väldigt medveten strategi, då kan man göra det. Stort tack Björn, häng kvar för det kan säkert dyka upp en fråga eller två. Vi gör en liten, jag tror ni får ställa er där, så gör vi en liten rokad sådär så blir det prydligare. Svante, då vänder vi oss till dig. Vad tycker du har blivit ett kraftfullt nästa steg i det här omställningsarbetet? Ja, men först tänker jag också som Björn var inne på, vi har ju en färdplan. Jordbruket ska vara fossilfritt 2030. Så kaxiga är de. Det ska gå på 8 år. Och därför är det så väldigt bra att ha det här exemplet. Och jag tycker att man känner den här otåligheten också. Vi är överens, alltså, vi kan gå igång och vi har ett land med ganska lagom stort. Vi känner varandra, vi kan hitta affärer. Vi pratar om 50 öre för en limpa på 25 spänn, det är peanuts. Ölen vet jag inte hur mycket den skulle kosta extra. Alltså det finns den här, tror jag, vi missbedömer responsen. Men ledarskapet frigör kraft. Och därför är det här ledarskapsuttrycket så viktigt. Och Lantmännens ledarskap, alltså det är ledarskapet som är grunden för att förflytta stora flockar. Alltså folk hänger på om det bara rör sig i stora volymer. Sen tycker jag det är spännande, som Mika också var inne på, att jag älskar det här skop 3-perspektivet. Och det är det här att man också tar ansvar för produktens konsumtionspåverkan. Egentligen kan man säga att man får ju inte lov att vara klimatvidrig som kund. För företagen kommer att ta över. Ni kan inte komma in på ICA, Laxford eller vad det är, utan där garanterar de att här kan man inte göra dumheter. Och den typen av ansvar från företagen, från Volvo och från olika företag, det är ett enormt nytt konsumentperspektiv. Och sist men inte minst, offentlig upphandling har inte nämnts någonstans här. Nej. Det är ju en enorm köpkraft, alltså skattepengarnas köp. Ska inte de harmonisera med klimatmålen? Så att där har vi ju en enorm kickstart när alla kommuner och landsting köper fossilfritt. Ja, bra. Där har vi ett tydliga besked. Magnus, vi har varit inne på det. Björn har varit inne på det och andra talare också, att det behövs en tydlig uppskalning. Vad krävs för en snabb uppskalning av det här, skulle du säga? Ja, det ska jag börja med att säga att jag tror att Björn nämnde det tidigare också, det här är ett pilotprojekt. Då, men man ska inte underskatta betydelsen av pilotprojekt. Där man verifierar att det funkar, man kan få en idé om kalkylen och så vidare. Ska vi skala upp det här nu så blir det stort. Sverige gör av med ungefär 800 till 850 000 ton konstgödsel varje år. Vilket är helt fundamentalt för att vi ska få ut något livsmedel överhuvudtaget. Om vi ska ställa om det här till fossilfritt så motsvarar det grön el från en kärnkraftsreaktor, 5 terawattimmar. Så att självklart är det så att den här gröna elen som vi har, Svante, du nämnde tidigare att elen inte är ett problem. Jag skulle nog vilja påstå att det är ett visst problem med den gröna elen. Därför att vi vill ju använda den till att göra stål, producera livsmedel och andra saker. Och här måste vi hitta en lösning på det här då. Nu har vi ingen gödselproduktion i Sverige. Men skulle vi ha det så är det en kärnkraftsreaktor motsvarande grön el som går åt då. Så att det här är också en, tror jag,
en politisk vilja att se vart ska vi använda den här elen som ändå faktiskt idag är en bristvara när vi ser alla de stora projekt som vi har i norr om man ska utöka det här. Och Yara har ju en liten produktion nu i Norge, men de behöver ju motsvarande elkraft för att grön el då, för att göra den här volymen. Ja. Så det här är en utmaning. Ja, jag förstår. Och hur kommer då Lantmännen jobba vidare med den här utvecklingen? Ska strax släppa in er som har frågor också. Ja, vi är ju inte en gödselproducent utan vi vill ju jobba med dem som tillverkar gödsel och se till då att vi får in det här och fortsätta utveckla våra koncept som klimat och natur tillsammans med hela värdekedjan där vi är en del och att vi gör vårt jobb och jobbar med våra lantbrukare då, så att de ska vara intresserade av att ha en lönsam produktion av de här produkterna. Jättebra. Sista frågan, vad förväntar du dig för respons från branschen nu efter det här? Ja, jag tror att det här är bara det är en liten snöboll som kommer att bli större och större ju längre den rullar nerför backen. Bra, då rullar vi på. Ja. Och då gör vi så att vi tackar för ordinarie sändning just nu, men om typ 10 sekunder tänker jag så öppnar vi upp för era frågor. Så sitt kvar och om du lämnar oss nu så tack för att du var med. Det här var Fossilfri omställning i en utmanande tid och det är Lantmännen som är avsändare för den. Så tack för att du var med, tack till de här och vi ses om 10 sekunder igen. Tack. Välkomna tillbaka, som ni hör, sålet går och visst är det bra. Det här är Lantmännen Extra som är den del där vi lyfter era frågor. Och ni har skickat in frågor, bra där. Vi börjar med en gång tycker jag. Claes, när Claes Johansson pratar så låter ju allting klart. Men hur stor är egentligen införandegraden? Claes, här är det. Nej, men det är ju som Carolina sa, att om vi börjar med våra egna produkter då, så går vi på bredden. Det är Kungsörnens vetemjöl, det är marknadsledaren i mjölhyllan som vi går på 100% av den rangen. Detsamma för Axas havregryn. Så för våra produkter så går vi på hela. Och sen har vi ju storskaliga volymkontrakt också med business-to-business-kunder då, som använder det här i olika omfattning. Så att i år så nådde vi upp till 100 000 ton kontrakterad spannmål i odlingsprogrammet. Så det var en viktig milstolpe, men det är klart att vi vill ta oss till 1 miljon så fort som möjligt ton. Så att, det gör vi tillsammans med marknaden. Så, bra. Carolina, du har fått en fråga. Jag som inte bakar, kan jag säga att det är klimat och natur på brödet eller pastan? Du ser det på mjölet, men odlingsprogrammet är inte märkt på pastan eller på brödet. Det här är ju ett brett samarbete och hur individuella företag väljer att ta ut emot sina konsumenter, det är respektive företags del. Men det är ju väldigt många som gör en verkan på bredden inom klimat och natur. Svante, ser man på polarbröd att det kommer man se på polarbröd att det är tidig fråga. Jag passar på det just nu. Vi tittar på det. De tittar på det. Bra. ICA Anders, du har fått en fråga. Dagligvaruhandeln har ett jätteansvar att höja botten och höja toppen. Hur ser du på det? Växa toppen brukar vi kalla det. Men absolut, det är ju 2 begrepp som vi har och använder, inte minst i den gemensamma dialogen i exempelvis hållbar livsmedelskedja, där många av företagen som står här idag är med, inklusive Lantmännen. Och det är ju helt enkelt att växa, eller lyfta botten, det är ju att få bort det. Det är hygiennivå, liksom, och få liksom, en schysst nivå på de basala frågorna. Och sen växa topp, alltså det handlar om att sälja mer av det som har mervärde.
Och jag, återigen kopplat till klimatfrågan då, så är jag osäker på om man ska se det som ett mervärde på det viset. I det långa loppet så är det återigen en icke-fråga. Det är någonting som vi alla måste göra. Att då förlita oss på att en viss liten del av befolkningen som vill göra ett aktivt val och väljer de här produkterna, det räcker inte till. Okay. Så att just kopplat till klimatfrågan så tror jag man ska se det på ett bredare sätt än att se det som att vi ska växa toppen. Yes. Tackar för det. Magnus Kagervik, du har fått fråga om man ser vad som har hänt med ekotrenden, så avtar marknaden när inte konsumenten har de extra kronorna att lägga på mat, när det då finns billiga alternativ i affären. Hur ser Lantmännen på det? Att eko går ner? Ja. Ja. Jag tror att det är också ett betyg till svenskproducerat livsmedel, att många konsumenter tycker att svenskproducerat är en väldigt bra produkt och då kanske man inte väljer att lägga den. Däremot ser vi som exporterar mycket spannmål bland annat och andra vidareförädlade produkter att eko fortfarande är en stark trend i många länder, inklusive USA faktiskt. Jag tror egentligen, nu när jag läst frågan en gång till, så tror jag så här, hur ser Magnus på det faktum att ni nu tar en fossilfrihet till marknaden som kan då, även om det är, Svante du är inne på, det kanske inte är någon dramatisk prisökning, men det är en viss prisökning. Nej, men jag tror att, som Carolina var inne på lite här, fossilfrihet är någonting som alla förstår. Eko är kanske lite luddigare begrepp som inte alla riktigt är medvetna om, men jag tror att det här med fossilfrihet är någonting som är väldigt lätt att kommunicera och många ser ett värde i. Ann-Louise, när tror ni att det arbetet är klart som handlar om definitionen? Vår ambition är att vi ska vara färdiga här under våren, sommaren. Tackar. Och Claes, det är många frågor, ni är jättebra. Claes, åter till dig. Hur lång implementeringstid räknar Lantmännen med och hur många procent skifte från gammal konstgödsel, mineralgödsel, till nya sker år för år? Det var några frågor igen. Implementeringstiden. Ja, men det är klart att det är en uppskalning i det här då. När det gäller tillgången på gödsel så är det här skalbart. Det är inte det som är hindret i den korta sikt, utan det är ju hur får vi ut det här på marknaden och vilken takt får vi ut det här. Livsmedelsprodukter har vi pratat om, men vi ska komma ihåg att det är en ganska liten del av spannmålen som går rätt in som livsmedelsråvara. Det mesta går in på foder, så vi behöver även komma in i andra värdekedjor för att få till de här större volymerna. Så att svaret på frågan är väl att vi växer och vi har möjligheter. Det har ju varit jätteviktigt när vi jobbar med klimat och natur att vi har ett system som vi hela tiden kan skala upp. Det är liksom inte, det finns inga begränsningar i hur vi har byggt upp det från början och det är jätteviktigt då. Så här är det, återigen, kan vi få draghjälp på marknaden här så är det här, kan det växa och bli hur stort som helst. Yes. Då har vi kört två sista frågorna och det är en från en livsmedelsaktör som uttrycker att tyvärr kan man nog vara lite pessimistisk, titta bara på ökad import av kyckling med 16%. Ser ni verkligen en positiv utveckling framåt? Då tror jag med avseende på att det här är genomförbart. Ja, Anders kanske kan få svar på den här. Vad var frågan? Om det är genomförbart? Tyvärr, jag är lite pessimistisk. Titta bara på ökad import av kycklingen som har ökat jättemycket nu, till exempel att man köper mindre svensk kyckling. Då ser ni verkligen en positiv utveckling framåt, att man väljer då fossilfria livsmedel istället? Ja, precis. Det går inte att förneka att vi är i en utmanande tid, precis som liksom fokuset är här. Alla vi aktörer som är någonstans som liksom har med handel att göra är utmanade på olika sätt just nu. Vi måste ha det här långsiktiga perspektivet och det handlar ju liksom om jordklotet, den framtiden vi ska ha här. Så att det går inte att välja bort den här frågan, och liksom, även om den är väldigt, väldigt jobbig just nu. Svante, det verkar som du får sista ordet faktiskt här idag. Japp. Hur mycket politik behövs för att öka samarbetet i värdekedjan, eller är det nytänkande hos företagen som behövs? Det var det vi varit inne på flera stycken. Alltså, det här är ju liksom en tango, alltså det är två för en tango. Politiken och näringslivet är beroende av varandra. Näringslivet inspirerar ju politiken att våga sätta ner klackarna och politiken är möjliggörare för näringslivet. Så att de två måste ju enas om berättelsen, och när de då kuggar ihop ganska väl, det är då vi kan bli framgångslandet. Så att just nu är ju hemläxan för politiken ganska mycket grundläggande, som jag sa, med elnät, kompetens och snabbare processer. Och det borde vara ganska lätt.
som generella politiska uppdraget just nu. För sen springer näringslivet på spelplanen. Och att det här gänget håller i det, samarbetet. Ja, det här är exempel på den här fantastiska känslan av att vi kan ju göra mycket, mycket mer om vi bara krokar arm. Vi fortsätter kroka arm och vi gör det här hos Lantmännen. Men för nu så stänger vi just nu och det finns frågor här i publiken vet jag också. Men vet du vad, det tar vi faktiskt vid sidan av i minglet. Och de kvarstående frågorna som finns från er i chatten, det tror jag att Lantmännen kommer besvara. Så gå in och signa upp för Lantmännens utmärkta nyhetsbrev Framtidens jordbruk. För då följer ni det här arbetet. Så en applåd till dem som var med här på scen, en applåd till dig som var med och tack för alla frågor och stort tack för att ni var här också i publiken. Tack för nu!